berättat vad det är jag håller på med. Klockan är ungefär 8:50 på morgonen. Och jag måste ut och fixa rutorna på bilen. Så. Jag är på väg till Eksjö för att vi håller på med auditionprocessen för Legal Blonde, musikalen som ska gå i höst. Så att igår var det är söndag idag. Igår lördag så var det monolog och sång audition. Och det gick faktiskt väldigt bra, tycker jag. Jag har ändå varit förkyld hittills. Alltså sen är det typ att det är ju alltid nervöst. Så liksom, man sjunger, det går ju liksom inte som sitt allra bästa, för att alltså, du är så nervös och du påverkar rösten, men jag tyckte ändå att det gick bra. Så att nu är det dansdelen som jag ska in på. Så vi får se hur det går. Så att vi hörs i Eksjö sen. Nu ska jag åka i en rondell här, så hej. Nu är vi här, nu ska vi bara hitta rätt, för vi ska inte vara på Spelverket. Vi ska vara här. Gud vad kallt det är. Hej! Här står ni. Ja. Men jag rättade dem hela tiden. Hej mamsen! Hej! Gud, jag har inget batteri kvar, jag filmar så mycket. Nej, men det var inte bra. Vloggar du? Ja. Kommer du ihåg ditt nummer? Eller ska jag säga det? Typ 50, säg. Typ. Nu är jag hemma igen. Och jag tyckte faktiskt att det gick riktigt bra för att vara jag. Jag känner min dans ändå. Jag säger inte att jag är bra på att dansa fortfarande, men jag säger att min dans har utvecklats under de här åren som jag har varit med. Så att, ja, faktiskt, jag är faktiskt nöjd med min auditionprocess. Nu får vi... Det är ju någonting på linsen här. Jag är faktiskt ganska nöjd med min auditionprocess. Så att, nu får vi se, det är typ 3 veckor kvar eller någonting tills vi börjar öva. Här är en sån här konstig grej som jag får för mig, men jag tror att jag... Jag brukar föreställa mig saker i huvudet, så jag tror att jag föreställde mig veckorna som en bild framför mig och så räknade jag dem. Om ni undrar vad jag håller på med, för att jag kände nu när jag redigerade att det såg väldigt konstigt ut. Ja, typ 3 veckor. Så att det borde inte ta så lång tid innan vi får reda på vilka som får roller eller inte. Det är jättespännande och jag hoppas verkligen. Verkligen. Men vi får se. Ja, så att jag har varit hemma en stund. Jag har faktiskt unnat min skål med glass. För att senaste har jag försökt leva nyttigare. Så inte att jag har levt nyttigare, men jag har försökt. Och jag har en tendens till att haka upp mig lite på vad jag får äta och inte äta och sådär. Inför sådana här grejer som jag känner att jag inte har kontroll över. För att jag vet ju inte hur audition går förrän jag gör audition. Och då får jag kontrollbehov. Så att jag känner att nu är den över, så jag belönar mig. Sen så ska jag åka och gymma idag, tänkte jag. Men det har inte med att göra att jag åt glass. Utan det har med att göra att jag försöker träna 3 gånger i veckan. Och jag har tränat 1 eller 2. Så att jag ska försöka ta mig till gymmet sen. Jag försöker träna typ måndagar, onsdagar, fredagar eller något sånt där. Och så kanske ta en promenad på helgen eller ett gympass till.
Så att, yes. Så att det är väl det jag tänker nu. Alltså det är väldigt fint väder så jag tror att jag ska gå till gymmet sen. Men det, jag tänker att det får bli eftermiddagen. Och fin himlen blev i kameran. Nu när jag redigerade den här videon så såg jag, alltså det blev väldigt långa montagebilder. Men jag hade inte så mycket att säga, måste folk så, men jag känner ändå att det blev bra. Det blev bättre än förra helgens vlogg. Den blev lite halvtråkig, men ibland så är det svårt att ha lite, att ha content. Men jag tror inte jag tog med det i förra vloggen. Men jag håller på att planera lite vad jag ska göra i vår. Men jag funderar på att göra lite DIY-videos och frukosttips-videos och sånt där. Så att har några lifehacks eller DIYs ni vill att jag ska testa så kan ni gärna skriva det. Skriv gärna vad ni tycker om att äta till frukost också så kanske jag kan testa det eller få lite tips. Men ja. Nu ska jag sitta här och ta lite lugnt en stund för jag är så trött. Alltså vi sitter hur det är med er, men jag älskar såna här DIY videos från typ amerikanska YouTubers. Alltså det är så mycket färg, det är så inspirerande. Sen så har vi ju då mitt nu varning för stök. Nu är det ju så då att alltså den här, jag har en blå tapet här. Men den, alltså det är inte så mycket som matchar med det och vita mattor så att Jag vill göra en video med såna här, jag letar efter inspiration, typ se om det är någonting som jag vill göra av det som de gör. Och jag är inne på, jag älskar Pinterest också, jag inte förstår, jag var inne på Tumblr någon gång, men det förstod jag mig inte på, men jag älskar Pinterest för det finns typ allt här. Och sen skriver jag ner i min fina bok från Lissabon. Den här har jag till typ YouTube-inspiration och planering och sådär. Men ja, alltså det är svårt att komma på vad jag ska göra. Jag tror, jag skrev ner några förslag för ett tag sedan. Men vi får se vad det blir. Men alltså kan vi ta en sekund och uppskatta det här fantastiskt tidsfördrivande spelet. Det var jättelänge sedan jag spelade Hay Day, men för några dagar sedan så min lilla syster sa att jag har lärt mig Hay Day igen. Oj, nej! Nej! Jag gör ingenting! You're a wizard, Harry. You wish. Nej, men trädet! Nu! Är det... Nej. Hon bara, jag laddat ner det igen. Det är jätteroligt. Du måste ladda ner. Jag bara, okej. Okay. Och mitt gamla spel fanns kvar, så att... yes. Så att medans den från... Det är jättepinsamt att prata med kameran när ni är i närheten. Det blir inget bra innehåll då. Alltså mellan den fantastiska, fantastiska substansen som kallas för mat. Vilar i min mage innan jag åker till gymmet. Så ska vi spela det här. Och titta på lite sånt där. Much later. Alltså mina stackars ben, jag typ förfrös dem. Nej, men det gjorde jag inte, men alltså de blev så himla kalla när jag cyklar hem. Bara för att såhär, byxorna, när jag satt på cykeln, här med ben. Här slutade byxorna när jag satt ner, för de såhär, ni vet, här var de från början. Så zip! Hamnade de här när jag satte mig, så jag bara, mina ben ser ut som fisk, fjäll. Jag får smörja dem sen. Thank you.
Nej. Hej du. Nu tänkte jag att jag ska sitta lite vid datorn. Jag jobbar inte imorgon så att jag kan vara vaken lite längre. Klockan är 9:30. När jag jobbar så försöker jag nog ändå komma i säng vid 10:30 eller så här slicka. I alla fall slicka 10:30. Men imorgon jobbar jag inte så att jag tänkte att jag får sitta och jobba med lite effekter. Jag kom på när jag satt och redigerade innan att jag nog gärna ville ha något snyggt intro eller sådär. Och outro, lite snyggare outro kanske. Så det tänkte jag tänkte att jag skulle sitta och pyssla med det i Keynote. Eller Keynote. Hur uttalar man det? Keynote. Keynote. Ja. Men jag tänkte att jag skulle sitta och pyssla med det. Men det är inte så roligt för er att vara med om det. För att jag ska bara lägga mig sen och sova. Så jag tänker att jag avslutar den här vloggen nu. Jag hoppas att ni har tyckt om den, att den blev lite bättre än förra veckan. Just nu är man, alltså, det är en liten svacka just nu. Det är inte mycket material att jobba med för att många av mina kompisar har flyttat härifrån, tillfälligt i alla fall. Typ, någon har flyttat för att plugga och två utomlands av sommarpärde. Så att jag har några kompisar att umgås med, men det blir mest att vi hänger i soffan och det är inte så roligt att filma. Och i och med att det är vinter ute och sådär. Jag tror att det kommer bli bättre material mot våren. Där man kan göra lite mer saker. Så det ser vi fram emot. Men jag gör mitt bästa för att det ska bli så bra material som möjligt. Glöm inte att kommentera något bra om ni vill något lifehack eller någon DIY. Ni vill att jag ska testa eller om ni vill att jag ska testa något recept eller någon frukt. Alltså, ge mig videoidéer för att just nu behöver jag det. Och jag håller på att planera så att passa på att önska nu innan jag börjar spela in dem. Så, yes. Men ni får ha det så bra tills dess så hörs vi förhoppningsvis nästa vecka. Ha det bäst!